Välkommen till det här seminariet om vetenskapsjournalistik. Det är ju ett högaktuellt ämne. Just nu pågår klimatmötet i Glasgow. Det är ett enormt medieintresse. Över 4000 journalister är akkrediterade. Och våra mobiler, de fylls av information om det här mötet, av flashar av olika slag, om utfästelser och om beslut. Och de senaste åren har frågor som klimatet och pandemin satt ett ny typ av ljus på vetenskapsjournalistiken. Och som vetenskapsjournalist idag är man både mer i rampljuset än tidigare, men kanske också mer i skottgluggen. Och på SVT märker vi det i en del frågor. Vi märker att frågor som rör pandemin, som rör klimatet, men även frågor om till exempel kost väcker extra stort intresse och debatteras extra mycket bland tittarna. Det är ett utmanande område, vetenskapsjournalistiken, men det är också ett område som har helt nya möjligheter idag. Modern journalistik gör det möjligt att förklara komplexa skeenden på nya sätt. Stora datamängder kan visualiseras med grafik. Till exempel så kan du på SVT Nyheter online idag följa hur temperaturen har förändrats just där du bor. Och hur grafiskt kan man också följa hur isarna kring Arktis smälter. Panelen som vi kommer att se här idag, de rör sig i några av vår samtids mest spännande och mest brännande frågor. Och de kommer också att diskutera till exempel hur man gör för att berätta om laddade frågor på ett sakligt och engagerande sätt. Och här för att leda diskussionen finns Magnus Thorén, programledare för Sverige möts, för Agenda och för Aktuellt. Varsågod Magnus. Tack för det, Hanna. Välkomna som sagt alla ni som tittar. Slaget om sanningen, vilket ansvar har vetenskapsjournalistiken, heter det här SVT-seminariet. Vi sänder från TV-huset i Stockholm idag. Pågår en strid om verkligheten när det handlar om klimat, skog och covid-19. Hur farlig är den här striden och vilken roll har journalisterna som bevakar och rapporterar kring just forskning och vetenskap i det här sammanhanget? Det ska vi tala om. Och vi ska göra det i ungefär en timme framåt. Och till dig som tittar nu under direktsändningen och som har anmält dig till seminariet så går det jättebra att ställa frågor. Gör gärna det. Logga in och ställ frågor till oss. Och du har fått ett lösenord vad jag förstår och panelen finns här för att svara på frågorna. Och panelen, det är först här Amina Mansour, välkommen. Tack så mycket. Medicinreporter på Expressen. Linus Brohult finns här också, välkommen. Tackar. Du är redaktör på SVTs vetenskapsredaktion och det är aktuell också med den här granskande reportageserien Slaget om skogen som vi ska prata lite grann om senare. Ja. Vi har Folke Tersman också här, välkommen. Tack. Professor i praktisk filosofi vid Uppsala universitet och du är ställföreträdande chef också på Institutet för framtidsstudier. Mm. Jonathan Jeppsson, du är nyhetschef på Aftonbladet är du och du har skrivit en hel del om klimatfrågor de senaste åren. Och Charlotta Friborg, välkommen. Tack. Ansvarig utgivare på SVT Nyheter. Där har vi panelen. Och vi ska strax sätta igång, men först ska vi titta på några exempel på hur vetenskapsjournalistiken ser ut just nu här på SVT. Kommer politikerna kunna leva upp till de mål de själva har satt upp? Och det blir ingen debatt ikväll utan vi ska fråga ut partierna om deras egna lösningar. För forskarna är glasklara. Utsläppen måste minska nu. Det här är koncentrerat coronavirus. Niklas Arnberg beskriver hur den antiviral fungerar som han och hans forskargrupp jobbar med. Den här kunskapen. Och på det här sättet skulle man kunna behandla och kanske till och med förebygga virusorsakade infektioner. Alla är överens. Skogarna är en nyckelspelare i kampen mot klimatförändringarna. Det är skogarna som ska göra jobbet för att bromsa det skenande klimatet. Om alla saker ska kunna prata med varandra behöver de vara anslutna till ett internet som är både blixtsnabbt och kan koppla upp miljarder prylar samtidigt. Det är det som är planen med 5G. Vi vill själva se det forskarna kommit fram till. Att Grönlandsisen kan ha nått en brytpunkt där avsmältningen inte längre kan hejdas. I stillheten hörs plötsligt ett brak.
Isberget har kalvat. Lite exempel ur SVTs vetenskapsjournalistik från de senaste dagarna, veckorna och månaderna. Amina Mansour från Expressen, du ser de här klippen, de framstår ju som ganska harmlösa egentligen. Men det här är ju områden som är omdiskuterade, ifrågasatta och leder till debatter faktiskt. Vad skulle du säga, ser man en ökad polarisering och strid om vad som är fakta och inte idag? Jo, men jag tycker det. Och dels beror ju, tror jag, det beror på att man har tillgång till mycket mer information idag. Man har ju tillgång till massa studier och man kan ju då välja sina studier, om man säger så, och välja vad man vill tro på. Och då blir det ganska lätt få läger. Vi har ju sett det under pandemin till exempel, att det finns ju massa med studier som har publicerats och då har ju liksom, eller bara lagts ut. Och då kan ju folk plocka de studier de vill och sen så säger de att så här är det. Och sen så börjar de bråka lite. Mm. Jonathan Jeppsson, vad säger du? Jo, men jag håller med om det. Alltså det tydligaste exemplet på senare tid är ju just pandemin, när den slog till. Och jag har nog aldrig varit med om, under mina 21 år på Aftonbladet, om en så polariserad diskussion och en sån polariserad respons som vi fick under den första tiden där. Så det var en total låsning vid sina ståndpunkter och väldigt svårt journalistiskt landskap att manövrera i, tror jag. Var det överraskande? Ja, det var det nog faktiskt, för vi har ju varit med om rätt många liksom väldigt polariserade diskussioner genom åren, invandringsdebatten till exempel. Det här tycker jag var ännu, det var inte grövre, men det var ännu mer liksom fastlåst. Mm. Linus Brohult, har fakta så att säga blivit mer knivigt att rapportera om? Har det blivit mer låsningar, konflikter, ifrågasättanden? Ja, absolut. Det har blivit väldigt känsligt att rapportera om forskning och vetenskap inom särskilt sådana här känsliga ämnen eller omdiskuterade ämnen. Men det är inte bara ett slag om sanningen egentligen, för att ibland handlar det om att det är, om man går till botten med det här så bråkar man inte alltid om sanningen faktiskt, utan man bråkar om värderingar som är maskerade till sanning på något vis. Att man påstår att man tycker olika om forskningen om munskydd eller något sånt där, men egentligen så är det värderingarna om ska vi använda munskydd eller inte, alltså liksom en normativ diskussion på något vis. Så att man maskerar eller låtsas att det handlar om fakta liksom, men det är inte alltid fakta, lustigt nog. Sen ibland så är det här så handlar om fakta, men det som Amina tar upp också där med cherry picking, liksom man plockar ut vissa vetenskapliga studier och så här, det är ju på något vis att man maskerar en värderingsdiskussion till att handla om att man tycker olika i sak. Charlotta Friborg, vad säger du? Nej, men jag delar den bilden. Jag menar, journalistik utgår ju från, och demokratin utgår från, att det finns liksom fakta i grunden. Vi har vetenskap och vetenskapens landvinningar förflyttas ju hela tiden. Jag menar, det kommer nya insikter. Men det finns en slags grundhållning om att det finns en version av sanningen, the best obtainable version of the truth som du pratas om, som kan vara någonting som vi utgår från, som är gemensam referensram. Det är som därför vi har Statistiska centralbyrån som exempel, att det ska finnas data som är i botten för en samhällsdebatt. I ökande grad så möts vi i rapporteringen av en ganska högljudd grupp av människor som är skeptiska och inte tror på etablissemanget och som i princip säger att ja, men ni har era fakta, men jag har mina. Och de är lika giltiga. Men det kan det inte vara. Liksom, jorden är platt, förespråkarna kan liksom inte ge samma utrymme som de som är övertygade om att jorden är rund, menar jag. Vi ska tala mer om den där kritiken som finns mot vetenskapsjournalistiken och journalistiken i stort, kanske också komma in på det lite senare. Men jag tänkte höra med dig, Folke Tersman, du som är filosof. Det här med att det har blivit värre, mer polariserat. Om man tittar tillbaka i historien, det finns många exempel så att säga på tider som har varit väldigt, väldigt polariserande och där det har varit strid mellan olika fraktioner i samhället. Är det värre idag, skulle du säga, än vad det har varit historiskt? Alltså, jag skulle vilja börja med att svara på den här frågan som alla andra ställdes. Jag tänkte att du skulle få lite specialbehandling. Tack, men jag kanske kan komma tillbaka till den. Absolut. Men
För jag har lite en avvikande uppfattning, tror jag. Jag tror det ligger väldigt mycket i vad Lina säger där. Att liksom riktigt vad man är oense om är inte så klart. Och det kanske maskeras som sagt till att bli någon sorts vetenskaplig oenighet. Men det handlar kanske snarare om hur man ska väga risker mot varandra. Vilka rättigheter som är viktiga. Maskfrågan aktualiserar ju sådana saker. Och samtidigt är det väl så att vissa såna här vetenskapliga frågor blir politiserade, och det är de som vi har pratat om nu. Och det är väl för att de griper in väldigt mycket i människors liv, liksom kostråd till exempel, klimatet givetvis och pandemin. Men om det i sin tur visar på någon sorts allmän skepsis mot vetenskapen som breder ut sig, det är jag inte alls lika säker på. I alla fall inte i Sverige. Det kan vara olika i olika länder. Jag tänkte nämna en uppgift här som kom fram helt nyligen. Och det görs ju såna här SOM-undersökningar i Göteborg av statsvetarna där man undersöker allmänhetens politiska uppfattningar. Och i den här senaste från 2020, alltså ett pandemiår i och för sig då. Men då framkom det att 57% av alla som de frågade, tycker att det är ett bra förslag att alltid överlåta beslut i viktiga frågor till experter. Bara 15% tyckte att det var ett dåligt förslag. Och det där kan man ju vara oroad över av så att säga, demokratiska skäl. Men i vilket fall som helst så tycks det ju indikera ändå en sorts stor respekt för experter. Och den tror jag kan överleva även om vissa frågor liksom blir politiserade då, att det inte behöver liksom, ja, breda ut sig till allt. Vad säger du, Amina Mansour, vad tänker du om det där? Verkligheten är också väldigt, väldigt komplex, så att säga. Det är inte så konstigt att man hittar lite olika saker att hålla sig i. Nej, absolut. Men det är väl om man säger att det här är sanningen. Och jag håller med dig. Jag tror att det finns ganska många som då har väldigt stor tillit till vetenskap, till forskningen, vad de kommer fram till. Men sen finns det liksom ytterlighetsfalanger, och jag tror att de har fått lite mer luft och lite mer möjligheter att då sprida sina liksom, tankar och åsikter nu med liksom sociala medier, och liksom att man kan komma åt information på ett väldigt lätt sätt. Så det blir väldigt lätt att hitta den kunskap man vill ha, om man säger så, den typen av studier. Men ja, det finns ju ämnen som är sådana, men jag håller nog ändå med där att det liksom, en stor massa har nog väldigt stor tilltro. Jag tror att kanske pandemin har gjort att många ändå har en kanske lite större tilltro till forskning. Mm. Jonathan Jeppsson, man ska ju alltid så att säga, vara självkritisk, man ska säga. Vetenskapsjournalister och kanske journalister i stort. Har vi ett ansvar också i så fall om det har blivit lite värre för att det har blivit så? Ja, det har vi ju naturligtvis. Vi har väl alltid ett ansvar för det mesta som vi publicerar och skriver om och sådär. Men jag tror också att det handlar väldigt mycket om att det finns starka politiska intressen som allt mer har börjat använda och ta spjärn mot det här med att de tjänar och plockar politiska poäng på att ifrågasätta myndigheter, akademierna, vetenskapssamhället på många olika sätt. För att helt enkelt det är någonting som de gör vinster på. Och det tror jag är liksom den här, alltså en populistisk våg som även har trängt in i liksom etablerade politiska sammanhang. Och den är oroväckande, och den är svår för journalister att vända på i en handvändning, tror jag faktiskt. Ja, Linus Brohult, vad tänker du om det där? Nej, men det tror jag stämmer absolut, att det finns såna rörelser som ifrågasätter, jag menar, om man ser på Trumpismen i USA, den har ju varit väldigt så här, klimatförnekande och använt någon typ av argument. Och det är lite intressant att följa just Trumps sätt att argumentera, för det tror jag kommer återkomma, nämligen att man går inte ut i sak att säga att det här är fel, den här IPCC-rapporten alltid, utan man kan säga att nu har det snöat en decimeter i oktober i New York, och så påstår vissa att det är ett problem med klimatförändringen, att jorden blir varmare. Man har liksom inte sagt någonting, att man bara antyder att hela klimatproblemet inte existerar då. Så det finns ju liksom det sättet att argumentera. Men sen så skulle jag säga att ett problem här är ju också som försvårar det här, det är ju att forskningen är inte alltid helt entydig, och det är där som vetenskapsjournalistiken kommer in på något vis. Att, jag menar, covid-pandemin är ett exempel där olika forskare faktiskt har sagt ganska olika saker. Och
Så att det, vad vi sysslar med som vetenskapsjournalister är inte bara att liksom återge vad forskare säger, utan det handlar om att liksom göra en kvalificerad värdering och på något vis få fram de här olika vetenskapliga diskussionerna på ett liksom sätt som man kan tillgodogöra sig som publik liksom på ett vettigt vis. Så att, och det är vad vi har gjort i skogenprogrammet tycker jag. När vi har försökt ta upp den här skogenfrågan, då har vi liksom skildrat olika vetenskapliga grupperingar som har väldigt olika syn på skogen. Liksom. Mm. Ja, till att börja med skulle jag vilja säga det är lite, jag tycker man lite snabbt gör den här jämförelsen med USA och Trump och så vidare, och så tittar på Sverige. Det är ändå stora skillnader fortfarande. Vi har ett annat system och människor tar del av fler medier till exempel. De håller sig inte bara till någon liksom, och så vidare. Så det är inte säkert att precis samma saker kommer hända här. Men jag tror du har alldeles rätt när det gäller det här med oenighet bland forskare. Liksom. Och det är klart att det kan ju vara undergrävande om man hör att en forskare säger si, en annan forskare säger så. Och där tror jag vetenskapsjournalistiken har en väldigt viktig roll vad gäller att inte bara säga det, så att säga, eller ställa en forskare mot varandra, utan på något sätt förklara den här oenigheten, vad beror den på, vad ligger under, hur är fördelningen av experter? Det spelar ju en stor roll till exempel. Och kan det vara att vissa forskare, de forskare är ju människor som alla andra. Vissa liksom vill framhäva sin syn för att kanske få större forskningsanslag, vad vet jag. Och, liksom, och där kan vara en sorts membran mellan forskningen och allmänheten, tycker jag. Att förklara den här oenigheten. För det... Amina Mansour, hur svår är den där balansgången? Jo, men den är ganska svår för att, det, särskilt under pandemin så har det ju varit liksom ganska två... Ja, vitt skilda läge, men då får man ju också som journalist ställa frågan, ja, men vad baserar du din åsikt på, eller din tolkning på, vad har du för underlägg, hur vet du det? Och sen så får man be samma sak om de andra och så får man titta på data. Man måste ju också titta på, vad har de för forskningsunderlag, eller är det en åsikt? Och då kan man ju liksom, och det behöver man förmedla till läsarna eller tittarna eller vilka det är, till allmänheten. Så att där har man ju som journalist och särskilt vetenskapsjournalist ett ansvar på att sätta det här i en kontext och liksom, ja, men hjälpa allmänheten att förstå och inte bara säga, ja, men som du sa, ja, det här tycker den och det här tycker den. Jaha, men vad har de för underlag? Hörrni, vi ska, innan vi går vidare, vi ska slänga in en fråga som kommer från en tittare. Hur hanterar man sin subjektivitet i det journalistiska arbetet så att man undviker till exempel ensidig belysning eller partiskhet, frågar en tittare. Är det någon som vill hugga på den? Ja, men jag kan göra det. Jag menar, det gäller ju all journalistisk bevakning. Vi är ju alla människor som är präglade av vår bakgrund och erfarenheter och vilka vi är som människor. Men så finns det ju en journalistisk yrkeskunnande om hur man liksom agerar för att kunna rapportera på ett sätt som gör att båda parter i en konflikt kommer till tals och att gå till källor och visa upp dem. Så att man är en person som är ett subjekt betyder inte att man är oförmögen att göra opartisk journalistik. Mm. Kan det till och med vara en tillgång ibland att man har en stark kompass kanske i något ämne om man använder de journalistiska verktygen på rätt sätt? Det kan väl vara en tillgång, alltså att vara besjälad av att berätta, förklara, fördjupa. Alltså den passionen för yrket skulle jag säga i så fall. Mm. Där har ju också forskningen tycker jag ett ansvar. Att, det finns såklart en yrkesheder för journalister att vara opar eller sakliga, så att säga. Men där måste ju också forskningen faktiskt gå in. Om de ser att någon rapportering inte stämmer, då är det ju en viktig uppgift faktiskt att forskare som kan de här ämnena säger, ja, men det här kanske är mer omstritt än det där till exempel. Och att det finns ett samspel också mellan... Så där, det är väl en del av tredje uppgiften egentligen, att vi får granska varandra. Mm. Där kan man ju säga att alltså, coronapandemin var ju väldigt speciell eftersom det var något helt nytt. Och det var ju rörlig materia på något sätt, där både forskare och journalister var tvungna att anpassa sig till ett rörligt mål som inte kände till och visste någonting om. Det var ju väldigt många forskare som var väldigt tidigt ute och slog fast att det här med flockimmunitet och liksom de matematiska uträkningar som sen inte visade sig stämma. Och i takt med att saken utvecklas så lärde sig också journalisterna att vi kan angripa det här från de här olika hållen och titta på och analysera det här från olika håll. Så då, det var ju en utveckling som pågick under ja,
stort sett hela förra året. Mm. Amina Mansour, du har ju sysslat mycket med covid-19, coronapandemin. När märkte du att den här frågan hade blivit politiserad, känslig eller infekterad eller vad man ska kalla det? Ja, det var väl egentligen när jag började få väldigt mycket hatmejl. Och det var någonstans när, jag skulle säga, dödsfallen ökade ganska mycket. Det var väl april, maj förra våren då, som det var väldigt mycket. Och då blev det väldigt många hatmejl om att jag var delansvarig för det och sådär. Och det är klart att jag förstod att det var intressant innan för många, att många ville veta. Men då var det mycket mejl och frågor från läsare om att, ja, men hur ska jag göra här? Hur ska jag tänka? Vem ska fråga? Vem ska lita på? Eller vad tycker du om den här studien? Men sen var det, du är delansvarig för att människor har dött. Och sen har det följt lite vågorna, om man säger så. Mm. Så följt dödstalen? Ja, lite. Jag tror att det kanske då också, folk har ju varit rädda och upprörda, och då står man där och har varit i korselden eller försökt att förklara någonting, och då ser de en och vill angripa en. På det sättet. Hur svårt har det varit att bevaka det här? Det är väldigt rörlig materia egentligen. Alltså det har varit jättesvårt. För dels har det varit att man kanske, det har varit extremt högt tempo. Så det, liksom, det har varit jättemycket nya studier, det har varit liksom folk som har varit ute i debatten som har diskuterat det här, och det har varit liksom dagliga tal av smittade, döda, intensivvårdade, och alla mäter på olika sätt. Och då har man ju liksom försökt att navigera i det här och liksom bara, okej, men vad är viktigt just nu? Så att säga att man kanske då har, som man gör ibland som journalist, förbereder någonting lite i förväg. Sen två dagar senare så bara, nej just det, jag måste gå in och ändra det här, för det kom en ny studie som la till någonting som gjorde kanske förändrade. Och sen var det förändrade råd i det där, så att jag menar, det har varit jätteutmanande. Mm. Väldigt intressant också. Man ska väl säga också att även inom journalistkåren så blev det ju en hel del dragkamper och oenigheter faktiskt under den här perioden, där en grupp tyckte att en annan grupp journalister gick alldeles för mycket i Folkhälsomyndighetens ledband och tittade för lite på hur andra länder gjorde och sådär. Vad säger du om den interna schismen som har funnits? Alltså jag har ju tyckt att vetenskapsjournalistiken i Sverige har varit otroligt bra under året. Alltså liksom Vetenskapens värld har gjort jättemycket bra. Sveriges Radio har gjort otroligt mycket bra på Vetenskapsradion. Men däremot så har det varit mycket journalistik som kanske har gjorts mer av allmänjournalister, som jag tycker, som har varit det här, ja, men, som har slagit fast saker tidigt. Ja, men, därför lyckades Tyskland, därför dör färre i östblocket. Och sen så några månader senare så ser det helt annorlunda ut. Och det upplever jag att vetenskapsjournalister inte har gjort. Men jag har förstått att många tyckte att vi har varit helt okritiska också. Men vi har ju också tittat på data kanske och underlag mer, istället för, ja, vad tycker den här forskaren, utan varför tycker den här forskaren så? Och liksom, vad säger data? Charlotta Friborg, jag tänkte höra med dig. Känner du igen den här beskrivningen av att det var även bland journalister en hel del oenigheter? Ja, men alltså, det har ju varit livliga samtal, och det ska det vara på en redaktion, och när vi då ställs inför ett fenomen som vi är helt nya inför och som hela världen är helt nya inför. Men jag ska säga att en av de centrala uppdragen vid sidan av vetenskapsjournalistiska uppdraget har ju varit att ansvarsutkräva de som makten haver i vårt land. Och det har ju kanske huvudsakligen allmän journalister gjort, alltifrån Folkhälsomyndigheten, vägval, kommuner. Varför har det varit svårt att få ut? Det har ju varit ganska svårt att få ut data kring dödssiffror. Det har hävdats sekretess där det egentligen inte rimligen borde vara någon sekretess. Så att ansvarsutkrävandet i ett land som Sverige, där makten är väldigt delegerad till olika nivåer, har varit jättecentral del av det allmänjournalistiska uppdraget. Och det tycker jag många redaktioner gjort ett bra jobb. Mm. Det är också väldigt svårt att kritiskt granska när någonting pågår. Så att det måste man ju också säga. Och det har gjorts jättemycket bra granskningar. Men de kanske inte kommer direkt heller. Utan det kan ju ta ett litet tag, för att man står mitt i det där just nu. Och vanligtvis gör man ju granskningar först efteråt. Men det har gjorts en del under tiden nu. Och jag tycker att man blir allt bättre på de här sakerna. Så att alla journalister i Sverige tror jag har lärt sig väldigt mycket under pandemin också. Mm. På tal om pandemin så har vi fått in en till tittarfråga också. Under pandemin och presskonferenserna upplevde jag att vissa journalister verkade mer på jakt efter grävande skop, skriver en tittare här. Vad går enligt er gränsen för en vetenskapsjournalist att till exempel hjälpa med att stoppa en pandemi, i kontrast till att, citat, ifrågasätta allt? Jonathan Jeppsson som nyhetschef, ja. Vad säger du? Vart ligger lojaliteten? Ja,
Nej, men det, jag har väl fått intrycket av att många hade motsatt reflektion, att journalisterna inte ställde de kritiska frågorna på presskonferenserna och sådär. Och det kan jag ju säga att det gjorde vi ju, men vi gjorde ju det ofta. Vi ville ju kanske inte varje gång ställa våra bästa frågor liksom under själva presskonferensen, utan tog dem på de enskilda intervjuerna efteråt. Men nej, alltså det är klart att som journalister är man alltid ute efter att avslöja någonting, men framförallt så har ju liksom vi har ju haft en enorm trafikökning till vår sajt under pandemin, och vi såg ju liksom, vi startade den här corona-liven som bara pågick än idag, där vi svarar på läsarnas frågor, där vi hela tiden liksom försöker vara tillgängliga, och det har ju varit, ja, det har varit, jag vet inte hur många frågor det har varit, men det är enorma mängder. Och det har vi ju sett kanske som vårt absolut viktigaste uppdrag. Så det har nog varit överordnat. Men här som den här tittaren säger, gränsen mellan att hjälpa till att stoppa en pandemi, pratar om, fanns det kanske i början också en känsla av att hur långt kan vi gå här? Hur mycket måste vi ändå, så att säga, vara en slags förmedlare av stat och myndigheters besked till medborgarna? Ja, men det är klart att precis som en skogsbrand som pågår och som myndigheterna går ut och säger att nu måste vi evakuera. Alltså det fanns ju också i bitvis som en del i det här. Det är klart att vi vill omedelbart förmedla att nya restriktioner är införda och så. Men det innebär ju inte att vi sviker granskningsuppdraget. Det går att hålla två tankar i huvudet där. Ja, jag tänker egentligen i alla stora samhällspåfrestningar som vi har sett nu under de senaste åren. Det har varit allt från stora skogsbränder till pandemin. Så har man ju sett att myndigheters förmåga att tillfredsställa alla, och ge svar på alla frågor som finns, de räcker inte till. Deras sajter brakar samman. Våra stora nyhetssajter är gjorda för att tåla ett enormt tryck. Och det vi försöker förmedla är ju vår publiks frågor och försöka hitta svaren på dem. Så tillförlitliga svar som det bara är möjligt. De första veckorna, det var ju allt ifrån att vi strandade på Kanarieöarna, vi kan inte komma hem, eller min gamla far har blivit dålig, vad ska jag göra? Där sitter inte vi med någon expertis, men vi försöker liksom förmedla de experters svar som finns på de frågorna. Så där, vår roll i en samhällspåfrestning är ju väldigt stor där, att ge så god informationsgivning och liksom sakligt liksom granska också vad experterna ger för svar, om de ger motstridiga svar. Det uppdraget är ju jättestort, men det är ju inte samma som att stoppa pandemin. Det uppdraget kan inte riktigt vara vårt, men att se till så att allmänheten är så upplyst som det bara går, det är vårt uppdrag. Jag förstår. Ett av dem. Amina Massou, vi inledde det här lilla covid-avsnittet. Där pratade om det här hatet du har fått motta, som kanske har korrelerat lite grann med dödstalen också. Idag ser du bättre ut, tycker du? Är det mindre, så att säga, hat? Är det mindre olika verklighetsbilder? Ja, men det tycker jag. Det beror ju lite på, för vi har ju lite färre dödsfall just nu, så att då är det ju, alltså jag tycker verkligen att det har följt dödsfallen och egentligen vågorna i pandemin. Men vi går in kanske i en värre fas nu, det vet vi inte, förhoppningsvis inte alls lika många dödsfall, för många är ju vaccinerade. Men generellt sett så, jag tycker ändå att det ser bättre ut. Folk har lärt sig mycket mer. Jag tror många är vaccinerade, man kanske inte är lika upprörd och rädd. Men det beror ju på vad som händer. Efter Coronakommissionens rapport så blev det ju självklart mer. Och det menar jag inte mot mig, utan jag bara sett generellt sett i samhället. Liksom, lite mer upprörda känslor. Så att det beror väl på när det kommer granskningar eller den typen av. Så att vi får väl Får se vad det tar vägen helt enkelt framåt också. Vi vet ju inte riktigt hur smittspridningen utvecklas heller under senhösten och vintern. Men det är ju ett viktigt problem det där, och ändå som man, just det här med när det här hatet eldas på i de här ämnena, att jag tror ändå att på redaktionerna, även om det inte sägs publikt, så finns det ju en oro för att bland enskilda medarbetare att ta tag i vissa ämnen, så man vet att man blir överröst av hat. Man orkar inte göra en grej om munskydd, till exempel när det var som mest intensiv diskussion om det i covid-frågan. För att liksom, det är någonting, man vet vad man får utstå efteråt. Och men vi har ju rapporterat om skogen nu på sista tiden på SVT. Det har också varit en väldigt hetsk angrepp på de reporterna som har varit inblandade. Och det är ju ett problem liksom för hela det demokratiska samtalet när
när journalister liksom känner någon sorts oro inför att rapportera om saker. Mm. Vi ska gå in på skogen alldeles strax nu, men jag tänkte först Jonathan Jeppsson, just det här att man som journalist kan nästan sky vissa ämnen då. Man vet att det där blir jobbigt. Hur stort problem skulle du säga att det är idag? Nej, jag håller nog inte riktigt med om det. Jag skulle inte säga att det är ett problem. Men det kanske är för att vi är så tyvärr luttrade och vana vid att få enorma mängder hat. Jag skulle inte säga att det påverkar i någon större utsträckning, nej. Mm. Vi byter ämne lite grann där. Vetenskapsjournalistik handlar det fortsatt om såklart hela den här stunden. Men vi ska tala om skogen lite grann, och vi ska göra det just med anledning av en granskande serie här i SVT som heter Slaget om skogen. Och den har du, Linus Brohult, varit högst involverad i. Kan du berätta lite grann, vad var tanken med den här granskningen? Ja, nej, men vi tyckte att det är ett ämne som har kommit upp allt mer, och det finns intressant forskning inom det här området, och dessutom forskargrupper som står lite mot varandra lyfter upp olika perspektiv på skogen, och då tyckte vi att det som vetenskapsredaktion ville vi gärna liksom rapportera om den här forskningen som finns och verkligen gå till botten med det lite mer, så man liksom inte bara skrapar på ytan utan man förstår vad de här olika sidorna egentligen, hur de resonerar. Så det var vår tanke. Mm. Men den blev väldigt omdiskuterad och kritiserad från vissa håll. Ja. Var det där väntat? Inte riktigt. Vi kanske var naiva på, naiva på vår redaktion. Vi insåg inte sprängkraften inom det här ämnet, tror jag kanske. Men det är klart att vi insåg att vi tog upp ämnet också för att det var aktuellt. Och det är många som bryr sig såklart. Så att, men nej, inte riktigt. För vi tyckte också att Vi gav väldigt mycket utrymme åt de här olika sätten att resonera. Både de mer industri, de forskare som är liksom finansierade av skogsbranschen och lite mer orienterade åt det hållet. Och sen de här ekologerna och biologerna som mer värnar liksom skogens ekologi liksom, och som kritiserar skogsbruket som det funkar idag. Så att det, ja, vi tyckte ändå att det här blir nog inte folk så arga på. Men... Mm. Ja, vissa blev ju det i alla fall. LRF till exempel, vissa forskare också, de har ju till exempel pekat på några saker. Många saker de pekat på, men till exempel beräkningen av koldioxidutsläppen som ni redovisar och hur minskningen av vissa fågelarter i dagens skogar redovisats. Sammantaget verkar ju kritiken mena att ni ger en liten för dyster bild av det moderna skogsbruket, att det på något sätt finns en agenda där. Vad är svaret på det? Ja, alltså det finns ju många svar på det kan man säga, men dels är ju liksom journalistikens uppgift att i det här fallet tycker vi att det var liksom ta upp en kritik som fanns också kring svenskt skogsbruk och diskutera den. Just när det gäller klimatfrågan och det här med fåglarnas försvinnande, liksom det finns ju en del fågelarter som har minskat kraftigt i antal, så enkelt är det. Och det är ju bara, det här tycker jag är ett intressant exempel på det här med liksom när ett sakpåstående blir ifrågasatt på ett ganska konstigt vis. Det är ingen som egentligen kan förneka det här, liksom det som vi påstår där. Och det är där som jag menar lite där Trump, jag håller med det som folk säger, vi är inte i Trumpland, liksom Sverige är inte alls där. Men det finns ändå vissa tendenser som ändå påminner om det här, att man... Vissa då kritiserar och skickar ut på Twitter och så där om att det här är helt fel, och sen så pekar de på att andra fågelarter har ökat, vilket vi också tog upp i vårt program. Så att det blir liksom som att man påstår att man diskuterar en sakfråga, att man är oenig i sak, men egentligen så tycker man kanske att vi ger röst åt liksom ekologer som är kritiska mot skogsbruket, och då om man då tycker om det svenska skogsbruket så blir man arg på det. Liksom. Mm. Det är mer en värderingsfråga. Då är det bättre att man tar upp det i så fall. Att man tycker att visst, vissa fågelarter minskar kraftigt, men det får det vara värt liksom, för att skogsbruket är så viktigt för Sverige. Så kan man uttrycka det. Och det är en värdering som man kan stå för, tycker jag. Mm. Charlotta Friborg, Nyheten har också publicerat en del ur de här filmerna. Har du också stött på kraftiga reaktioner? Ja, kanske inte riktigt på den nivån, det kan jag inte säga. Men jag menar, journalistik handlar ju om att gå in i smärtpunkterna och se... Alltså, jag ska säga precis som Jonathan, det är inte så att vi skyr de här jobbiga frågorna. Journalistik är tvärtom att dyka in i det och reda i det. Det är en del av vårt uppdrag. Så att,
då är det kanske inte konstigt. Sen kan man ju bli överraskad. Vissa frågor vet man är laddade och andra kan man bli överraskad över. Mm. Det har varit lugnt på vår front. Ja, skönt. Och här, jag kan ju bara säga om klimatet också, att vi har ju lite tagit, på sätt och vis tagit strid kan man säga mot vissa forskare, mot den officiella statistiken i Sverige när det gäller klimatutsläpp. Liksom, där vi har låtit andra forskare komma till tal som tycker att skogsbrukets klimatutsläpp sopas under mattan. Och då har vi liksom intervjuat dem och låtit dem berätta om det här. Och då har ju det blivit, det har ju också gjort att vissa har varit arga på SVT att vi liksom berättar om de här klimatutsläppen. Och sen har vi då frågat de här forskarna som varit kritiska, men finns det något sakfel här? Och då har de sagt nej, det finns inget sakfel, men vi brukar inte redovisa klimatutsläpp på det viset, säger de. Mm. Så det är väldigt svårt att orientera sig när slaget om sanningen, det blir mycket liksom en fråga om, man påstår att det är ett slag om sanningen, men egentligen är det något annat på något vis, att det är värderingar som det handlar om i grunden. Så jag tror att det är helt riktigt, och det, om det är något, eller det finns väl många oroande saker, men det är väl kanske det där att frågor som då borde avgöras med hänvisning till data liksom, blir politiska frågor av någon anledning. Och man tror att det spelar roll om man är liberal eller konservativ, vad man ska tycka om de här frågorna som ju borde avgöras med hänvisning till data. Och det tror jag är inte så bra. Och det är ju också lite konstigt för de här värderingsfrågorna. Det är ju tillräckligt många att man fortfarande kan prata om dem, så att säga. Jag menar, ta Folkhälsomyndigheten. Mycket av det de säger är ju inte bara, ska vi säga, rent vetenskapliga saker, utan de kan ju uttala sig om hur man väger risker för smittspridning mot risker för att människor får illa av en nedstängning till exempel. Och det är ju en annan typ av, en sorts politisk diskussion. Där även etiska perspektiv kommer in och så vidare. Och där är det ju lite en sorts förståelig kritik mot Folkhälsomyndigheten då, att man säger, ni säger det här i egenskap av att vara liksom myndighet som är vetenskaplig. Liksom. Men det här är inte riktigt sådana bedömningar som man kan göra. Och det är också kanske en uppgift för journalistiken att skilja på de här sakerna. Jag tror att vi har fått in en fråga som är riktad till dig. Den är möjligen lite raljant, men jag tänkte vi tar den på allvar i alla fall. Jag undrar vilket sätt slaget om skogen kan karakteriseras som vetenskapsjournalistik, frågar en tittare. Mm. Ja, på vilket sätt, om vi tar den frågan på allvar, hur kan man karakterisera den som vetenskapsjournalistik? Ja, nej, men att vi har försökt ta upp en aktuell fråga och intervjua ett stort antal forskare om dels aktuell forskning på området, men också om hur de liksom bedömer utifrån sin kunskapshorisont de här aktuella frågorna. Det är typisk vetenskapsjournalistik på något vis. Om jag får göra mig till tolk lite grann, så skulle jag kunna tänka mig att den här menar att både forskning och journalistik ibland tenderar att lägga fram fakta och mena att det här är neutralt och faktabaserat, men att man har valt det på ett sånt sätt och också valt, så att säga, utkikspunkter när man berättar historien som absolut ändå säger någonting om vad journalisten eller forskaren egentligen vill att folk ska tycka. Alltså, absolut. Om vi talar generellt, finns den där risken i journalistiken ibland? Absolut, för det finns ju liksom en lite naiv föreställning att man bara kan lyssna på forskare. Och vi hade faktiskt en speaker-mening som vi inte hade med sen i slutgiltiga versionen, men som var så här, det sägs ibland att vi ska lyssna på forskarna, men vilka forskare ska vi då lyssna på? Alltså det finns ju en mängd forskning som kan peka ut ganska olika håll. Så att vår ambition här var ju liksom att få med de olika sidorna. Vi hade liksom forskare som hade mer ett perspektiv att det svenska skogsbruket är det som ska prioriteras, och sen lät man dem lägga fram sina bästa argument, och sen hade man forskare som tyckte att det var ett problem för biologisk mångfald med hur skogsbruket funkar idag, så fick de lägga fram sina argument. Så att det fanns ju det är så som man försöker jobba som journalist liksom. De bästa argumenten från olika sidor ska komma fram och så, men sen så när det gäller sakpåståenden, precis vad som har hänt liksom, hur mycket skog finns det kvar som inte har varit kalavverkad i Sverige? Det är ju liksom bara ett faktapåstående. Så det har vi tyckt har varit relevant att redovisa också. Men det är ju också sånt där, ett faktapåstående som folk kan bli upprörda över, har visat sig att man överhuvudtaget tar upp. Då. Vi tänkte att det här är bara liksom grundfakta. Det är viktigt att ha som bakgrund i en diskussion. Mm. Folke Tersman, vad tänker du? Nej, jag bara lyssnar, och det är klart att det låter ju lätt det här att skilja på fakta och värderingar, men det som du tog upp, det här med att välja ut
en vinkel till exempel, och att man på det sättet kan manipulera publiken. Men det, och det är väl alltid någonting som journalister måste brottas med, förstår jag. Och då blir det lite rörigare än att bara liksom... Det är inte så lätt i praktiken. Så att säga. Men jag tänker, jag menar, en viktig uppgift är ju att peka på målkonflikter, för det är precis det det handlar om i den här frågan. Ja, det finns det målet som styr åt det hållet, och är man då forskare som är engagerad i de frågorna, så står det emot något annat mål. Och att synliggöra det, och sen blir det ju till slut ett politiskt beslut, om värderingsstyrt beslut, om vilken väg går man. Jag menar, jag tycker det är intressant nu, idag så svarar, nu, eller häromveckan, så svarar Folkhälsomyndigheten på kritiken från Coronakommissionen och säger att ja, men vi är ju inte bara ett smittskyddsinstitut. Vi tänker på hela folkhälsan. Ja, det hade nog varit en bra kommunikation tidigare under pandemin. Vi väger det mot det. När det till och med fanns en aspekt om att faktiskt ändå sades att vem som helst kan inte betala för munskydd, så då ska vi inte rekommendera det till alla. Ja, då är det ju massor med andra aspekter som utgår. Jag tror att liksom, våga lägga målkonflikterna i dagen, och att vi som journalister trycker på för att de ska komma i dagen, så att man förstår vilka avvägningar görs, är en jätteviktig del av vårt uppdrag, ska jag säga. För att bara kommentera det, för det hade nog varit bättre. Det tycker jag i och för sig sades ibland, att det är hela folkhälsan. Men även givet att det är uppdraget, så eftersom det innebär såna här jämförelser som inte bara är så att säga vetenskapliga, utan de har med etiska frågor att göra till exempel, och värderingar och politiska frågor. Och då blev det lite liksom att ge Folkhälsomyndigheten en roll som den inte riktigt kan ha, tycker jag. Och jag tror det förklarar en del av... De fick ju mycket stöd såklart, men en del av kritiken också. Att man borde ta upp de där frågorna. Hur är det med den här riskavvägningen till exempel mellan... att man är 18 år, är det värt att ta vaccinet med tanke på biverkningar? Förstår ni, det här är liksom frågor som... svåra frågor som inte direkt kan avgöras med hänvisning till medicinsk expertis. Liksom. Och... Men jag tror ändå att de här målkonflikterna är liksom någonting som ofta vi journalister jobbar med att belysa, att få fram. I skogsserien så jobbade vi jättemycket med liksom att betona liksom hur skogsbrukets ekonomiska betydelse för Sverige togs upp och så vidare. Och sen så har man liksom de andra målsättningarna som finns. Och liksom den här typen av målkonflikter, att fördjupa förståelsen av dem, det är liksom ett viktigt uppdrag för vetenskapsjournalistiken, att man liksom ska förstå bättre liksom vad de handlar om. Mm. Jag tror att det här kommer att vara journalistikens framtid på något sätt, att skildra de här intressekonflikterna som faktiskt finns runt omkring oss. För ska vi skildra klimatet på ett bra sätt i framtiden, så handlar det om att då är det ju liksom alltid runt omkring oss. Liksom, vad gör vi? Vad bygger vi våra hus av? Våra möbler? Hur mycket släpper de ut i produktionsprocessen och så vidare? Och då kommer ju de här intressekonflikterna att finnas där liksom, naturligtvis. Och ska vi bygga en enorm uppskalning av vindkraften, så kommer ju det att ställa till enorma intresse- och målkonflikter ute i landet, vilket vi också har skildrat. Så jag tror också att den här, jag har inte sett den serien nu, den här med skogen, men jag antar att det är så, när vi har gått in och skildrat olika delar av klimatfrågan, hur den drabbar folk i vardagen, så får man ju se liksom alla de här publiceringarna tillsammans. Alltså det är ju, varje del blir ju kritiserad för... Säger vi att vindkraften är problematisk just det här i området, ja, då får vi massa skit från miljörörelsen för att vi inte har fattat grejen. Men skildrar vi liksom det från andra hållet, så får vi då... Men man måste se de här sammanlagda publiceringarna. Mm. Vi ska prata om klimatet alldeles strax, men jag tänkte en fråga faktiskt som vi avrundar de två tidigare blocken med. Vi återvänder lite till covid-19 här. Jag känner mig otroligt trött på pandemin, och det tror jag gäller de flesta, skriver en tittare. Om det blir ett kraftigt bakslag nu, hur ska ni klara att väcka intresse ännu en gång? Jag vet inte om vi vänder oss till dig, Amina. Ja, jag är också trött, absolut. Men jag tycker fortfarande att det finns många vetenskapliga, viktiga frågor som är intressanta. Så att jag tänker bara mer att vi har ett ansvar att informera, men också granska och berätta intresseväckande. Man får väl se vad berör människor. Vad är det som gör att de kommer lyssna på det här eller vilja läsa? Eller den typen. Men jag tror att vi alla är ganska trötta. Men det finns fortfarande
jättemycket spännande. Det finns en chans kanske att några kommer att läsa även i nästa våg. Jag tror det. Hörrni, klimatet ska vi hinna prata lite grann om. Det blir sista temat den här sändningen som handlar om vetenskapsjournalistiken och slaget om sanningen. Jonathan Jeppsson, ibland så beskrivs ju klimatjournalistiken som den här nästan portalfrågan när det gäller vetenskapsfrågor, när det handlar om att vara sårig, politiserad, ifrågasatt och sådär. Varför har den blivit det, tror du? Ja, jag tror frågan är felformulerad. Varför har den varit det, skulle man kanske frågat. Okay. För den är inte det på samma sätt längre. Men att den har varit det har bidragit till att vi har halkat på efterkälken något enormt inom journalistiken. Vi har inte gett klimatfrågan den uppmärksamhet som den förtjänar, och det har liksom, det har varit ett misslyckande för journalistiken helt enkelt. Mm. När jag talade med dig inför det här seminariet så sa du så här, tror jag, vi måste ompröva de journalistiska grundprinciperna lite grann i hur vi beskriver och bevakar klimatfrågorna. Hur då? Nej, men jag tror att vi har ju gått från att under en period när vi började, under långa perioder har det ju inte funnits någon klimatbevakning överhuvudtaget så att tala om. Inte i alla fall i de stora tidningarna. Sen började då klimatjournalistiken bli mer deskriptiv, alltså att vi skildrade det här kan hända, det här händer just nu. Först på senare tid har ju faktiskt den börjat bli ansvarsutkrävande. Där vi har, ja, som SVT nu, den här utmärkta debatten, eller ja, det var väl en debatt kan man säga, och en utfrågning av politikerna och med forskarna. När man börjar liksom ställa, ja, men hur ska det gå till när vi då ska hålla 1,5-gradersmålet till exempel? Och politikerna tvingas svara på hur det ska gå till när man ska minska 6-7% i utsläpp om året. Men sen är ju frågan då om vad som blir nästa steg. Liksom. Och då kommer man in på nästan filosofiska termer som kanske folk kan prata mer om. Men om det då inte räcker till, alltså om vi märker att världen är på väg, som det har kommit nya rapporter om idag, mot katastrof helt enkelt. Att vi kommer gå mot 2,7 grader, ja, som det verkar, förmodligen ännu mer. Vad blir journalistikens uppdrag i så fall? Alltså journalistiken ska ju granska makten, och makten utgörs av ett system som tydligen inte går att ändra på. Hur ska journalistiken granska det systemet i så fall? Ja, där man inne på. Hur ska det gå till? Ja, det har jag inget bra svar på, men jag tycker det är frågor som man kanske måste börja ställa sig. Och det är inte upp till journalistiken att svara på det här, eller journalisterna just nu att svara på detta. Men man kan ju börja tänka sig att när det gäller corona till exempel så ingrep ju myndigheterna väldigt kraftfullt och resolut på ett sätt som svarade mot frågans angelägenhet. Man stängde ner samhället, man införde restriktioner. Vi ser ju nu uppenbarligen att politikerna världen över, ska sägas, inte svarar mot allvaret i den här frågan. Och då har journalistiken en uppgift som vi ännu inte har formulerat. Mm. Du, det är ju en återkommande synpunkt, åtminstone i min mejlkorg när det handlar om klimatet, är ju lite grann att vi är för dåliga på att släppa fram skeptiker, som man kallar dem ibland, alltså kanske personer, forskare, bedömare som kanske står bakom IPCC men inte tror att det är lika allvarligt som majoriteten av forskare tror. Och också att journalistiken på något sätt har hamnat i en roll där vi ska uppfostra publiken vad de ska tycka kring det här, att det är väldigt allvarligt. Finns det en sån risk? Att vi uppfostrar eller att vi inte släpper fram de som har en avvikande åsikt? Båda. Vi har gjort intervjuer med de som då är klimatskeptiker. Men nu för tiden är ju konsensus så pass stor bland forskare, så det skulle inte vara seriöst att ge jättemycket utrymme till de som hävdar att vi inte har någon uppvärmning eller att det snart kommer bli kallare eller att det inte är människan som ligger bakom den. Ja, jag håller med. Alltså nu har vi ju en stark konsensus och en stark liksom, vad ska man säga, rörelseenergi i det här, även om det inte görs tillräckligt såklart. Det är ett enormt problem. Men om man ser tidigare så tycker jag, vad kunde journalistiken ha gjort bättre? Alltså jag har funderat lite på det.
Och jag tror att det finns två saker. Å ena sidan, klimatvetenskap involverar enormt mycket osäkerhet. Alltså. Och jag menar, det är bara att se på klimatrapporterna. De uppdateras hela tiden. Tidigare förutsägelser, modelleringar och så vidare blir ersatta av nya. Alltså, och det är en sorts implicit erkännande av att vi visste inte tillräckligt mycket förut. Och så. Den måste man vara öppen med, så att säga. Och sen kunna förklara hur den ändå är förenlig med att huvudbudskapet är klart. Liksom. Och också vara väldigt tydlig med hur, vad som ligger bakom att vi ska lita på de här forskarna, så att säga. Hur går deras vetenskap till? Hur, vilken typ av data, hur kan den visa såna här saker? Alltså där hade, för kanske 10-20 år sedan hade jag önskat mer av det än vad jag kunde hitta i alla fall i tidningarna. Och det tycker jag är ett generellt liksom, vetenskapsjournalistiskt problem, att man ska inte dra för starka slutsatser från en forskningsrapport till exempel. Det förstår man ju. Att om 100 personer, då ser man att de som äter broccoli, de har klarat sig lite bättre eller något sånt. Alltså broccoli rädda liv eller någonting sånt. Det förstår man. Man kan inte dra för starka slutsatser från det. Men inte heller för svaga slutsatser. Och där tycker jag, där fallerar folk oftare på något sätt. För att det är klart att den här lilla studien kanske inte visa på något starkt, så att säga. Men det kan fogas in i en beviskedja som involverar hypoteser om en mekanism som ligger bakom och som passar med andra saker. Och just att hitta rätt avvägning, det är ett väldigt svårt jobb såklart. Men det tror jag är väldigt viktigt för att konsolidera förtroendet för vetenskapen. Erkänna osäkerheten, men också visa varför den så att säga, är förenlig med att vi ska lita på många budskap. Där tror jag att man kan som journalist bli bättre på att förklara den vetenskapliga processen och också vetenskaplig evidens. Vad passar den här studien in? För att ingen studie kommer ju till i ett vakuum, utan det är liksom, det läggs ett litet pussel, får en till pusselbit. Men studier har ju också olika tyngd, så att det är så här, ja men den här har de här osäkerheterna, men de här styrkorna. Och där tror jag vi som vetenskapsjournalister kan bli mycket bättre på att förklara. Och då just för allmänheten, så att de förstår vad betyder den här studien. Och inte bara, det här är vad studien säger, utan vad är tyngden i det? Charlotta Friborg, hur tänker SVT kring det där med osäkerheter, förklara processerna? Ja, men det ena ligger ju i den själva liksom strikta vetenskapsjournalistiken, och den allmänna journalistiken kanske ägnar sig mer åt ansvarsutkrävande i förhållande till den politiska och näringslivsdimensionen. Och vi har också rapporterat på sistone också, kanske inte bara i svart, utan att det finns också, alltså att näringslivet tar täten på en rad områden och kanske på ett sätt har dragit ifrån politiken på vissa områden, så att det finns liksom, det finns också hopp framåt, så att det är liksom, allting är inte totalt mörker, tycker jag, att vi liksom försökt skildra. Men jag kan bara nämna, vi har ju granskat en del av argumenten från några av de här klimatskeptikerna och reaktionen, och det är ju en liten grupp, men alltså aggressiviteten och vreden och på det sätt som man hör av sig är ju mer än uppseendeväckande, kan jag säga. Jag tänkte att vi ska börja runda av lite grann, om ingen har något mer att säga just om klimatjournalistiken, vetenskapsjournalistiken. Men jag tänkte på det här med osäkerheten, för att det är också så här viktigt att man som vetenskapsjournalist, tycker jag, liksom att man inte bara kablar ut exakt det här, en viss siffra, utan att man betonar hur stor felmarginal det finns till exempel inom de här beräkningarna när det gäller klimatutvecklingen. För där har man ju, alla forskare pekat på att det kan gå åt ganska olika håll. Man har de här olika scenarierna. Och där finns det nog både hos forskare och hos journalister en försiktighetsprincip att sprida oro i onödan på något vis. Och där kanske det har varit så, om man ser med facit i hand så här långt efteråt, att vetenskapsjournalistiken kanske har varit lite försiktig som folk är inne på, lite onödigt försiktig i att berätta liksom om hur illa det har sett ut en ganska lång tid enligt många prognoser. Jonathan Jeppsson, om vi avrundar här. Har klimatjournalistiken varit för försiktig, kan man säga så, under lång tid? Är det som har varit ett av problemen? Ja, det får man nog säga.
det är bara om man tittar ut genom fönstret så ser liksom Arktis smälta bort framför våra ögon. Det finns ju prognos om att den sommarisen i Arktis är borta om 2050-2070. Och så det går liksom inte att sitta och prata om positiva tecken med det som jämförelse riktigt. Och Svaret är ja. Mm. Får jag lägga till, det är nog inte bara journalistiken utan även IPCC, alltså klimatpanelen, har ju själva bidragit till det. Ja. Om man tittar på själva rapporten då säger den liksom en sak. Tittar man på summeringen för beslutsfattare så att säga, då är det mer att den tänker det här modellerar budskapet så att det ska liksom passa. Så att det är som du säger, det finns ett samspel här. Hörrni, jag tänkte att vi ska börja avrunda lite grann, men vi gör det med en sista fråga. Vetenskapsjournalistiken har vi pratat om idag. Dess betydelse framåt, kommer den att öka? Tror jag, om vi börjar med dig, Linus, där ute på ja, oj, ja, nu talar jag egen sak. Då, som vi... Ja, vi har ju många här. Vi har ju många idag, men... Nej, men det tror jag ändå att den kommer göra. Därför att vi lever i en komplex värld och forskning är viktig liksom, för att förstå. Men ja... Amina? Ja, jag håller ju med såklart. Jo, men jag tror det för att vi... Det har ju blivit tydligt under pandemin hur komplext det här är, om inte för allmänheten, vilket har gjort att flera redaktioner har satsat på vetenskapsjournalistik nu på sistone, vilket man inte har gjort tidigare. Så att jag tror det och hoppas det. Mm. Tror och hoppas, Folke? Nej, men jag tror också det. Men jag skulle lägga till en sak då. Nu talar jag kanske i egen sak. Men jag tycker att många vetenskapsjournalister gör ett fantastiskt jobb och så vidare. Men jag tycker också att det är väldigt viktigt att forskarna själva kommer till tals och liksom börjar skriva för en större publik och så vidare. Så att ni kan jobba i tandem, så att säga. Det tror jag skulle vara en stor... Det behövs, skulle jag säga. Vi kan väl skicka den frågan till Jonathan Jeppsson. Kan det vara så att det finns ett behov av fler forskare också som utan ett slags journalistiskt filter eller hjälpmedel eller vad man ska säga riktar sig direkt till... Det kan det vara. Konsumenter. men det kan också vara så att det är journalisterna som behöver bli bättre på att fånga upp forskningen och bli mer pålästa. Inte minst inom klimatfrågan och kommande pandemier. Mm. Och jag tror, liksom övriga deltagare här, att intresset för just det dokumentära berättandet för liksom infrastruktur för vetenskap, alltså allt det där märker vi att våra läsare är väldigt intresserade av. Mm. Charlotta Friborg? Nej, men jag tänker absolut det. Och jag tycker man ser en modernisering av vetenskapsjournalistiken som har gått kanske från en bild av att man bär ut forskares landvinningar, någon slags folkbildande uppdrag, till ett kritiskt perspektiv och ett värderande perspektiv för att bättre förstå de här motsättningarna och hur kunskap växer fram genom olika forskningsrapporter som går i en riktning. Att förstå den processen är den moderna vetenskapsjournalistiken och den behövs verkligen. Mm. Okej, då tackar jag er som har suttit i panelen. Tiden går fort. Det har varit spännande att lyssna och få leda samtalet. Och vi ska säga till er som har tittat också att det här seminariet det går att se i efterhand. Det går att se på SVT Play under fliken seminarium, tror jag. Seminarium. Och i och med det så tackar vi för oss här från TV-huset i Stockholm.